658, det går inte heller. 176 delar med 648 går inte heller. Så hela denna 1763 delar med 658 går. Så vi ska titta på 17 och på 6. Så någonting gånger 6 kommer det bli 17. Så vi kan prova 6 gånger 2, det är 12. 6 gånger 3, det är 18. Det är för mycket. Så vi provar med 2. Vi ska gånger 258. 600. Ja, 658 gånger 2. Så. 658. 2 här. Och gånger tecken här. Och streck där. 2 gånger 8, det är 16. Då skriver vi 6 här, 1 här. 2 gånger 5, det blir 10. Plus 1, det är 11. Så 1 här och 1 där. 2 gånger 6, det blir 12. Plus 1, 13. Vi ska skriva hela 13. Och nu vi ska minska den till den. Vi skriver först 1, 7, 6, 3. Det betyder 1763. Och minus 1316. Så. Och streck där. 6. Nej, 3 minus 6. Det går inte. Cancel denna. Skriva 5 här. Och 10 här. Så vi ska plussa 10 plus 3. Det blir 13. 13 minus 6. Det blir 7. Så vi skriver 7 under 1. Okej. 5 minus 1. Det går. Det blir 4. Så 4 här. Under 10-tal. Och nu 7 minus 3. Det går. Så vi skriver då 4 här. Så vi ska skriva det under 100-tal. Och 1 minus 1, det är 0. För att om det är någonting samma, 100 minus 100 är samma sak. Det är 0. Så vi kan göra lika med. Och det är den som är kvar. Så vi gör den så. Och skriva 447. Och nu är det 4474. Så vi ska göra samma sak, men bara numret som skiljer sig. 44 ska vi kolla på. Denna 44 här. Detta är inte en del av tecken. Och vi ska titta på denna 6:an. Så någonting gånger 6 kommer att bli 44. 6 gånger 4, vad blir det? Det är 24. För lite. Okej, 6 gånger 6, det är 36. 6 gånger 7, vad blir det? Det är ju då 36. Och vi ska plussa 1 till 6. Och det blir 42. Och vi prövar det. Kanske 8 är för mycket. Så vi tar 7. Precis, vi provar med det. Vi kan sudda den. Vi behöver inte dem. Har du skrivit med det där? Ja, där. Vi skulle ju skriva 2. Och nu 6, 5 och 8
vi tar bort 4 från 8 och vi minskar den från vad var det nu? 64. 64 och det är 60 kvar. 60 minus 4, det är lättare. Det är 56. Så 56 är svar. 6 här, 5 här. 7 gånger 5, det är 35. Plus 5, det blir 40. 0 här, 4 här. Och 7 gånger 6, det är som vi sa, 42. 42 plus 4, 46. 46. Så nu Det- får mycket Så vi provar med 6. med 6, exakt. Så där den. Och vi ska gå ner nu 658. Här. Och 6 istället. Och streck och gånger här. 6 gånger 8. Vi provar först. Vad blev nu 7 gånger 8? Det blev 56. 56 minus 8. Då tar vi från 6 dit minus. Vad blir det? Då är det 50 kvar där. Och hur många kvar blir där? Det är ju 2. Så 50 minus 2. Det blir 48. Så 48 är det. 8 här. 4 där. 6 gånger 5. Vad blir det? Det blir 30. Plus 4. 34. 4 här. 3 här. 6 gånger 6. 36. 36 plus 3. 39. Vad blir svaret nu? 3948. Så vi ska minska nu. Den till den. Så 4, 4, 7 och 4. Det är minus 4474. Och så minus svaret här. 3, 9, 4, 8 och streck minus. 4 minus 8, det går inte. Vi kancelar denna och skriver 6 här, 10 här. Så vi ska plussa 10 plus 4. Det är 14. 14 minus 8, det är 6. Då är det 6 här. 6 minus 4, det blir 2. Så 2 här. 4 minus 9, det går inte. Cancel denna och skriva 3 här, 10 här. 10 plus 4, det är 14. 14 minus 9. Vad blir det? Vi ska ta bort 4 från 9 och minska den till från 14. Det är 10 kvar där och 5 kvar där. 10 minus 5, det är 5. Så vad blir svaret? 5. Och 3 minus 3, det är ju samma sak. Så då blir det alltid 0, så vi kan skriva lika väl. Detta är kvar. Så vi gör så. Och skriva 5, 2, 2 6. och 6. Och nu är det 5266. Och vi skriver nu här 6. Okej, vi ska göra samma sak, men det är våra nummer som följer sig. Okej, vi tittar på 52 och på 6. Någonting gånger 6 kommer bli 52. 6 gånger 6, det är 36.
var lite. Mm. Ja, 6 gånger 7, det är 42. 6 gånger 8, vad blir det? 6 gånger 8, det är ju att vi ska... vi tittar 8 gånger 8, det är 64. Så vi ska minska 16 från 64. Så det är 12 kvar för att vi minskar 4. Så 12 är 60 minus 12. 60 minus 12, det blir ju 48. 8. Så 48 kommer bli det. Närmare. Ja, närmare. Så vi provar med 8 då. Ja, 8. Vi kan sudda den. 6, 5, 8 och 8 och gånger och streck. 8 gånger 8, det är 64. Så 4 här, 6 här, 8 gånger 5. Så 8 gånger 5, 8 gånger 6, vad blev det? 48 var det. 48. Så 48 minus 8, det är 40. Så 40 blev det, plus 6, 46. Så 6 här, 4 där. 8 gånger 6, det är som vi sa, Ja. 48. Plus 4, det är 52. Så 2 och 5. Nu, det blev samma. Så vi ska minska 5264 minus 5264. Det blir 0. Och 0 gör ingenting. Så vi har fått Så svar. vi skriver 8 här. Och så svaret är 268. Helt rätt. Tack Amodi. Bra jobbat. Jättebra.